Ganska van av den gamla spelet. Har du pangat på kabel eller något? Va? Har du pangat på modeller med dammsugare? Ja. Men vänta, vänta, rör du ingenting? Jo, det är inte nästan. Ja, men det var ju så där. Nej. Kolla med. Men det har inte det här gör, att jag har inte det. Gör det då? Det är inte så lite. Det var väl så där, va?